Vaccin och drinkar. Vad tycker ni om den kombinationen? Nej, men jag hörde om att man kunde testa sig på en krog någonstans i Sverige samtidigt som man då fick en öl till priset av, jag kommer inte ihåg vad det var. Mm. Men i Kroatien så kan man nu dricka 4 färgglada drinkar som alla är inspirerade av de 4 mest kända vaccinen som finns runt om i världen. Det handlar om Astra-drinken som är gjord med gin som bas. Sputnik finns också, vad tror ni är huvudingredienser där? Vodka. Såklart. Och alla de här drinkarna då serveras med små sprutor. Ja. Som man liksom kan inmundiga dem på detta sätt. Tjusigt tycker jag. De har dock en ganska hög alkoholhalt, dessa drinkar, har snabbt blivit mycket populära. Vi kan väl ta och lyssna på vad den ansvariga bartendern har att säga om det här. Su jaki, ne preporučamo više od 2 doze po osobi, iako imalo bilo je par ljudi koji su kršili te naše preporuke liječničke, ali osim neke malo težeg hodanja do doma i jutarnjeg mamurlaka nije bilo većih neuspjeha. Moderna, Sputnik, AstraZeneca eller varför inte en Pfizer. Max 2 alltså, precis som när det gäller den vanliga sprutan. Annars så kan det gå lite illa och man varnar alltså för att de här drinkarna kan ge lite huvudvärk. Alltså, saker man aldrig trodde man skulle få se för bara ett par år sedan.